Ja, det är dags för att köra igång. Eh, välkomna till den här sessionen, Innovationer för elbilar. Och, eh, jag, är här, jag heter Bengt Öllman från Mittuniversitetet och jag är bara här för att presentera de andra eh, som ska presentera. Så att, eh, Det är ett väldigt intressant eh, område att vara i, elbilar. Eh, jag ska inte motivera allt för mycket, men ni känner ju till Miljöaspekterna, motivationen bakom det. Men det kan ju också finnas att elbilar är den teknologin som passar sig bäst för att göra bilar. Jag tänkte bara köra en slides och visa att det faktiskt är ett exponentiellt ökande område när det gäller antal elbilar i världen. Inte för alla marknader, men ser man på till exempel en viktig marknad som Kina så ser man ökningen i antal bilar fördubblas eller tri tripplas varje år. Så det handlar om exponentiellt område och det är ju väldigt intressant område att vara i. När det gäller innovationer, bilda kunskap och bedriva utbildning i. Så att... Eh, en elbil. Jag tänkte bara peka ut vad de här presentationerna kommer att handla om. Det kommer att handla om själva motorn. Eh, och eh, energilagring. Hur man hanterar energi på bästa sätt. Det som inte finns med här, som är med i presentationen, är superkappar, Hur man kan göra Energy Management på ett bra sätt i en elbil. Det är det de här tre presentationerna kommer handla om. Så först kommer Niklas Blomqvist och prata om en Efficient Energy Storage. Kent Bertilsson kommer att prata om superkapacitorer i elbilar. Och sen kommer Zheng Peng och tala om Lågspända motorer och det kommer vara en röd tråd. Vad de här tre kommer att diskutera är, är det verkligen vettigt att ha så hög spänning för att driva elbilen 400 volt eller mer. Och de här har innovativa lösningar kring det där. Så eh, hoppas ni tycker det kommer vara intressant. Eh, jag tror att uh, själva presentationen kommer att vara på engelska. Så, Niklas.